David själv värjer sig mot den här bilden som ni hörde. Men han har erkänt 4 mord, 2 attentatsförsök och ett bombdåd som kostade en polisman synen. Hela historien började rullas upp i salen. I början av mars 2001 sker ett inbrott med ödesdigra konsekvenser på Solinge gård utanför Sala. 2 okända män bryter sig in i ett av husen på gården som hyrs av ett äldre par. Mannen i huset väcks av ljudet av krossat glas och överfalls av tjuvarna i köket. Hans 77-åriga fru övermannas i sovrummet. Tjuvarna bakbinder henne och slår sedan bokstavligt talat ihjäl henne med ett baseballträ. Därefter försvinner de med ett byte på mindre än 2000 kronor. För att sammanfatta det hela så är det ett mycket grymt brott som har begåtts här ute. Det används oerhört mycket våld, onödigt mycket våld. Redan samma natt hittas den plats som mördarna försökt bränna upp sina kläder på. Baseballträt ligger slängd i en buske bredvid. Kriminalinspektör Mikael Lundqvist arbetar på polisen i Sala. Han kommer att ingå i den spaningsgrupp som tillsätts för att utreda vansinnesdådet som upprör hela trakten. Den här natten så kunde vi konstatera att det var 4 grupperingar utav kända brottslingar ute och rörde sig runt det här i området. Och en av de här 4 grupperingarna var David och hans kompis med. David hade ju varit misstänkt för åldringsrån tidigare, men hade inte erkänt det brottet, utan det hade lagts sidan så att säga. David Sjöblom blev alltså misstänkt på ett ganska tidigt skede. Vid den här tiden jobbade han på en bensinstation i Sala, men han var sedan tidigare ett känt namn hos polisen efter en rad incidenter och småbrott. Sen jobbade vi då en månad runt omkring David, kontrollerade upp honom och omgivningen som han har rört sig i. Så att en månad efteråt så har vi så pass mycket så att vi kan göra ett gripande på honom. Och hur ställde det då? Han nekar omgående. Han nekar i flera veckor till det här. Även att han, även fast hans medgärningsman erkänner ganska omgående det här. Så nekar idag. Det var inte första gången kriminalinspektör Mikael Lundqvist hade med David Sjöblom att göra. Och han trodde att han hade en ganska bra bild av David. Men den bilden skulle radikalt förändras under utredningen om rånmordet på Solinge gård. En utredning som kom att bli den första i en rad utredningar. Ett dygnet runt arbete som skulle pågå i 1,5 års tid. Att förhöra David, det är inte som att förhöra vilken brottsling som helst. David måste man komma långt in på livet för att han ska öppna sig så att säga. Det tog lång tid, det tog flera veckor. Och till slut så släppte det då att han hade varit med i Solinge. Det är vissa delar i Davids Solinge-berättelse som inte stämmer med hans medkumpans berättelse, men till stor del så stämmer det. David Sjöblom medger till slut att han planerat att stjäla en tavla i huvudbyggnaden på Solinge gård. Men han och hans kumpan hittar inte tavlan där utan fortsatte att bryta sig in i andra hus på gården. Bland annat i det hus där det äldre paret bodde. David hävdade att hans roll vid rånmordet varit mycket liten. Det var inte han som slog och därför borde han inte kunna dömas för mord. Davids medbrottsling erkände visserligen att det var han som utdelat de dödande slagen. Men han hävdade att David var den som var drivande under hela förloppet och hetsat fram hela händelsen. Något som den döda kvinnans make bekräftade. Så i tingsrätten döms David Sjöblom till livstidsfängelse för mord. En dom som han uppfattar som mycket orättvis. För jag tänkte ju till lite, vad har jag gjort i de här olika situationerna? De brotten som var uppe just då. Jag hade inte gjort något direkt allvar som ute i solen. Jag slog ju inte. Ska jag då bli dömd för mord när jag inte har ens använt baseballträt? Då tänkte jag att det kirrar nog mig ifrån det här. Och sen blir man ju dömd till livstid för mord. Nu händer något mycket märkligt, det som kommer att bli starten till den långa process med en serie förhör av David Sjöblom. Eftersom han döms för ett mord han anser att han inte begått, beslutar sig David enligt sin egen inneboende logik att ge utredarna ett mord. När David fick
klart för sig att han skulle bli dömd för mord i Solinge. Då ringer David upp mig och säger att jag blir dömd för mord, men det är inte riktigt, tycker jag, David, i det läget. Är det så att jag ska sitta för mord, då ska jag sitta för mord, säger han. Så nu får du komma ner till mig och så ska du få reda på vad jag har gjort. Och då åker jag till David och då berättar han om Norberg, att han har dödat sin granne. Hur reagerade du då? Hur? Nej, jag var inte förvånad. Det hade vi nog misstänkt bra länge under Solinge-utredningen, att det var mer, det fanns mer. Det mord David Sjöblom nu erkänner inträffade 3 år före Solinge-händelsen. Sommaren 1997 hittas en man död i sin lägenhet i centrala Norberg, 4 mil från Sala. Mannen har dött av tablett- och alkoholförgiftning. Och eftersom han var känd missbrukare och inget tydde på ett brott, utreddes aldrig händelsen. I lägenheten bredvid den döde mannen bodde David och hans då gravida flickvän. David jobbade på en bensinstation och flickvännen gick hemma. Den här grannen, jag hade börjat gått och stört mig på den här grannen stort sett en längre tid. Han utgjorde väl ingen hot emot mig så egentligen. Men däremot gick jag störde mig på honom, för att han ringde ofta på dörren så här olämpliga tillfällen och såna här saker och frågade efter cigaretter. Jag sa till honom att om man inte rår röka så ska man inte röka. Så är det bara. Men han fortsatte hålla på så där. Och till slut en dag, jag är ner i tvättstugan och tvättar och så här. Så kommer han in där lite halvrund om fötterna och säger, jag kommer inte exakt ihåg vad han säger, men han säger något liknande så här: gud vad fin din flickvän är, henne skulle jag kunna tänka mig att ha sex med eller någonting sånt där. Någonting åt det hållet. Och då kommer igen då det här. Det är redan klart att han ska dö. Det står redan klart för mig. Jag vill bara prova hur, vilket sätt. Han har som sagt sina egna regler. Hur man agerar i en situation som blir svår för honom. Så han blir rädd för sin granne helt enkelt, att han ska göra Davids flickvän något. Och då finns det bara en möjlighet för David, säger han, det är att ta död på honom. Han kan inte hantera situationen på ett annat sätt. Så jag gick in och checkade av läget på honom och frågade honom om man kunde tänka sig lite pill. Ja, men det är ingen folk man har druckit sprit. Absolut inte. Det är jättebra. Jag ska blanda en god drink åt det som är lite stark. Så, men du pignar ju till och känner lite fräschare. Och, för att han pratade om sina barn och hade ångest för sina barn. Och för att han hade supen och han förlorade lägenheten och körkort. Och han skulle flytta till en ny bostad. Och så här. Det var jättejobbigt för honom. Nyss skilt sig, berättade någon sån här saker. Och, så att han behövde fräscha till sig lite. Ja, men nu kan du gå och blanda en drink. Så tog jag ett glas från mitt kök då. Lade ner, jag tror att det är 6 eller 7 mediciner som jag blandar ner i det här glaset. Och, det, och alla kombinationer mellan varandra, bara de är dödliga. Så det, och vad var det de sa på rättsmedicinska? Det var, han hade ju, jag vet inte om det var 14 gånger döden som den medicinblandningen gav. Så då går jag in och han dricker ju där. Sen ställer jag fram en 75 på bordet. Och det är så starkt medicinen så det är, jag vet ju hur jag är med, att det fräser ju verkligen i halsen så att man måste ju skölja ner med någonting annat. Då dricker han spriten och kombinationen med dolatard och sprit, vet du, den är, bara den är ju dödlig. Så han hivar i så där, bara klunkar i sig. Så. Då sa det, ja men nu har vi ju pengar för den här spriten. Och det här. Ja. Då gav man med sitt minutenkort och fick jag koden, gick jag hämta ut pengar. Och jag visste innan jag hinner tillbaka, då är han ju död. Så. Och det var han ju när jag kom tillbaka. Så. Det är ju konstigt alltså egentligen att han tar den här kontakten och ska berätta om mord bara för att han vill, ja, han vill ju sitta för mord om han blir dömd för mord, som man säger. Va? Då är det så att då har jag gått och tagit med mina fingrar och tryckt överallt där nu.
Då tar jag en trasa, sen går jag och torkar av överallt. Hela huset torkar jag av. Det har varit, om man säger, för skämta lite grann, det har varit en riktigt stor städning där. Men var det någon som gjorde en ordentlig undersökning i lägenheten sen? Nej, jag ställde upp balkongdörren på grund av för liklukten skull. Och sen var det för att även det, sen tog jag ju video det här. Jag tog lite andra saker, såna här saker egentligen som inte betydde någonting. Jag tog grejer från hans hem helt enkelt. Då tänkte jag, då kan ju de tro att det är någon som hoppar in där och förstår. Så jag tänkte, då blir man ju inte misstänksam. Så sen hade de gjort en platsundersökning, för då kom ju dit en tekniker då. Samma tekniker som var ute i Solinge då. Och gjorde en platsundersökning, men ja, de upptäckte ju inget konstigt med det här. Så att, det var till att skriva också så självmord. Så att, men, där kommer jag också undan nu. Där smeter man igenom hålet också. David tycker att han är jättesmart. Löser problemen på ett väldigt bra sätt. Han kan ju i många tillfällen skratta åt sitt agerande. Han berättar om Norberg, att grannen sitter där och ja, han är död och det skrattar han åt. För att David var så smart, för han är så smart för att han har liksom lurade grannen. Ja, han är smart enligt honom själv så att säga. Efter Davids erkännande inledde polisen en regelrätt mordutredning. Den visade att alla detaljer i Davids berättelse stämde. Samtidigt fortsatte processen i Solinge-ärendet. Målet skulle upp i hovrätten och i samband med detta genomgick David en rättspsykiatrisk undersökning. Till allas stora förvåning friade hovrätten David för Solinge-mordet och la hela skulden på hans medbrottsling. Plötsligt ändrades hela Davids situation. Han var ingen dömd mördare längre. Och han tog då omedelbart tillbaka sitt erkännande av mordet på grannen i Norberg. Det var ju inte så många formuleringar man behövde ändra på egentligen. Från och till att det skulle bli en helt annan historia. Så att han tog liv av sig själv i stort sett. Utredningen hamnar nu i ett besvärligt läge. Utan Davids erkännande skulle det bli mycket svårt att få honom dömd för ett 3 år gammalt mord. Hela ärendet riskerade att läggas ner. Men just då, i detta kritiska läge, tar händelseförloppet ännu en oväntad vändning. Rättspsykiatriska avdelningen i Huddinge blir klar med sitt utlåtande och finner att David är psykiskt sjuk. Han lider av Aspergers syndrom med antisocial psykopati. Han ska därför tas in för sluten psykiatrisk vård. För David innebär detta ett helt nytt läge. Han kan plötsligt erkänna vad som helst utan att få någon annan påföljd än den han redan fått, det vill säga sluten vård. Han fattar därför ett beslut. Han ska berätta allt. Men det här blir då inledningen på en serie erkännanden som David gör. Ja, David berättar ju om många brott som han påstår sig ha begått. Och vi har ju inte kunnat slå fast med bestämdhet vid något tillfälle att David ljuger. Om äventyr hade ett namn skulle det vara Indiana Jones. Se den första filmen i Steven Spielbergs otroliga trilogi. Trots att han ville erkänna så var hans berättelser motsägelsefulla och svåra att bena ut. Han blev dömd för mordet på grannen i Norberg, men det skulle visa sig att han redan gjort nästan exakt samma sak en gång tidigare. När 1997 börjar har David tvingats lämna Sala efter en del bråk med andra kriminella. Han och flickvännen har flyttat till Östervåla, en liten ort inte allt för långt därifrån. Under flytten så har David fått hjälp av en kompis som blir kvar och hänger runt David och hans flickvän. Mest runt flickvännen faktiskt, tycker David. Jag började bli svartsjuk på honom. Gick jag bara tunga grejer, bara sten eller vad jag nu höll på med grejer. Han hjälpte aldrig till. Men om min flickvän då gick och handlade, hon kom upp med en liten tung kasse med ett par drickor i, så oj, han var ju framme och hjälpte mig att bära direkt och så. Men jag såg bara att han var ett jättestort hot. Ja.
Så jag försökte ju lösa det på det sättet. Så att då gav jag honom Doloxen då, som är syntetisk morfin då, som är väldigt snarlikt som heroin då. Men vad då ger honom? Ni sitter runt ett bord och så säger du, ät det här och han äter det, eller vadå? Jag vill ju ha död på honom. Det enklaste sättet för människa som är väldigt glad själv att äta den här medicinen. Det ger honom en annan medicin som jag vet att blir dödlig kombination. Där ger jag honom den här kombinationen. Den kombinationen frågar han om så här, är den här farlig? Nej, absolut inte, sa jag. Det händer ingenting, du kommer bara må ännu bättre, sa jag. Så han tog ju de här pillerna och käkade dem. Och där är ju så att då går jag tar flickvännen som jag har barn med. Och vi går upp på övervåningen då. Så då hör vi att han snarkar jättehögt. Ja. Det är alltså en riktig jättehög snarkning. Och det vet jag, som många andra vet, att då är det hjärta som börjar krångla. Det är det som börjar lägga av. Så att han dör ju sakta men säkert där nere. Och det vet du? Ja, det vet jag. Ja, ja, han ligger och dör där. Så att, och jag väljer hellre, jag bryr mig inte om det, låter hellre han ligga död då. Och jag går ner och ser att han upptäcker att ja, han är död och känner att jag tar pulsen på honom då. Så jag vinklar bort huvudet från så och försöker vrida kroppen lite, snurra runt kroppen gjorde lite. Jag försökte ju hela tiden fundera hur jag skulle bli av med den här kroppen nu. På olika dess alla möjliga konstiga sätt så. Och så kom ju hon ner så vart det ju alldeles, oj då. Så jag börjar laga mat mitt upp alltihopa där. Så vi går och sätter oss och äter och han ligger i en tresitsig soffa. Det finns en tvåsitsig fåtölj då. Så vi sitter och äter och han ligger längs väggen där. Och vi slutar med att efter maten går vi hyr en film, sitter och tittar på en film. Och hon tror att han sover? Ja, hon tror bara att han ligger och småsover. Så. Då tänkte jag så här, hur fan ska jag bete mig i det här läget? Jag tar lite på honom. Åh gud, vad kall han är. Han måste ju frysa, säger jag. Och spelar lite dum så. Ja, men han är ju död, säger hon. Är han död, säger jag. Ja, men då måste vi ringa 112 då. Så. Då tror man att poliserna kommer upp. Så man går hela tiden och funderar hur måste vi försöka lösa det här på ett smart sätt nu. Men det kommer inte dit en polis. Men det här hände sen då i Östervåla med din kompis. Där kom du mycket lindrigare undan än vad du någonsin hade kunnat föreställa dig. Men där hade jag ju inte skuldkänning, men man kände sig skyldig. Man var ju skyldig. Jag hade ju starka känslor att man var skyldig. Så. Där drar man ju upp ett jäkla försvar. Ja. För man var ju, när den här polisen kom, man var ju verkligen så här försvarsinställd och försöka skydda sig med alla möjliga krångliga frågor. Det tog 2-3 minuter, sen gled han. Så här. Då satt man där som ett fån bara så här. Fan, gick det så här enkelt? Davids erkännande av mordet på kompisen i Östervåla kommer alltså först efter att han blivit sjukförklarad och kan bekänna utan risk. För polisen kvarstår dilemmat från Davids förra erkännande. För att kunna belägga hans berättelse efter så lång tid krävs att den stämmer till punkt och pricka. David berättar att han blandat till en drogcocktail med 6 olika läkemedel. När polisen jämförde med obduktionsrapporten visade det sig att 5 av dem stämde, men på den 6:e hade David fel. Åklagaren anser att detta gör hela erkännandet osäkert och beslutar sig för att lägga ner åtalet. David vidhåller dock sin berättelse och polisen tror på honom, men fallet stängs. Berättelsen om kamraten visar tydligt svårigheterna med att arbeta med David. Fakta måste stämma för att erkännandet ska kunna gå att belägga. Och i det här fallet hävdar David helt enkelt att han minns fel om den 6:e medicinen. Men i andra fall så utelämnar han med flit viktiga delar av händelsen eller ljuger ihop något. När han har berättat om sina brott så har han kunnat öppna med att han har begått ett brott. Ett kraftigt brott kan man säga. Och då är det många timmar att komma fram till vad det kan vara för brott. Han berättar om en liten del i brottet. Och sen så lägger han på en historia som är helt felaktig. Min mor upplever mig som väldigt manipulativ. Väldigt att man duperar.
och så här. Och det är samma sak i polisförhören då. De har fått erfara, de två utredarna som har haft med nu 1,5 år då. De har ju fått erfara jättemånga gånger att i förhören så jag lämnar det jag känner i behov av för att lämna. Mer än så lämnar jag inte, och jag lämnar alltid en bakväg som man hela tiden tar en reträttväg då. Och där har han förklarat för oss hur han är. Han säger då så här, när jag berättar någonting för er, säger han, då berättar jag lite sanning och resten ljuger om. Och så lägger jag lite mer sanning nästa gång. Men han anser sig själv som en ganska skicklig lögnare. Ja. Han har ju sagt till oss att det är ju på grund av att han har varit så snäll med oss att vi har lyckats. För han menar att de historier som han lägger för oss, de är vattentäta så att säga. Men det är de ju inte. Det finns individer med det här tillståndet som lever väldigt mycket utifrån sina fantasier och sitt fantasiliv. Och där kan det bli svårigheter att värdera vad som är sant och vad som är falskt. Men tror de själva att det är sant då? De kan tro själva att det är sant. Och det kan presenteras för omgivningen på ett sätt så att omgivningen uppfattar det som sant. Ja. Ska man ljuga så ska man ljuga på ett sånt sätt då, att man berättar sanningen fram tills det blir olagligt. Och sen klipper man ut det olagliga. Och sen klipper man ihop där det blir lagligt igen. Då ligger man så pass nära sanningen också. Och det stämmer överens med utredningar och så här. Då har de jättesvårt att kunna få tag i den. Få tag i, alltså verkligen gripa tag i den och sätta den. Att man blir häktad för saker och ting. För våran del så tror jag att vi har kunnat läst honom ganska tydligt. Så att vi har vetat om att han har manipulerat med oss. Och det gör han ju... Ja, alltså avsiktligt att vilseleda oss, ställa till trassel för oss, att säga. Va? För han vill ju hela tiden vara med i där framme hos oss, att vara intressant, så att säga. Men när vi har liksom kunnat påvisa fakta för David, att så där har det inte kunnat gå till, som du berättar, då ändrar han på sin version. Men sen får man tänka på att vissa av de här individerna kan tolka in väldigt speciella saker i det här med sant och falskt. Ordet mord för dem kanske inte alls har samma innebörd som det har för dig. Det är väldigt viktigt att vara oerhört konkret och tydlig när man pratar med dem. Vi måste hela tiden tänka på att inte kränka David. Vi har aldrig sagt något nedlåtande om honom. Han är en mördare, han är det. Men vi har aldrig sett ner på David för det. Det är en människa som vi har samarbetat med under en väldigt lång tid. Under den här tiden i alla fall så har ju David ansett oss som hans kompisar eller pappa, kan man säga. Han har ju kommit med alla problem till oss. Vi har fått löst allt åt honom. Han pratar ju varmt om er och med stort förtroende om er. Ja, men det är nog det enda sättet att kunna samarbeta med David, det är att skaffa ett sånt förtroende, så att säga. Under det mödosamma arbetet med att kartlägga vad David gjort och inte gjort börjar en annan historia växa fram. En historia om ett helt annat brott som bryter alla tidigare mönster David visat. Dels för att det inträffar långt från hans normala miljö runt Sala, dels för att det är utfört med ett bestialiskt vansinne långt bortom de oblodiga giftmordens värld. Mordet på guldhandlaren Jaber Akkad i Stockholm förbryllar polisen. Dels därför att den här guldsmeden, det är... När vi kommer in, och då kommer en farbror fram då, som jag uppfattar som en äldre utländsk man då. Och då ger man en örfil så puttar till honom. Och av den händelsen så blir han rädd, och det förstår jag. Det kommer in två rätt stora karar och börjar örfila upp. Sen springer vi ner mot källaren då, ner för en trappa och så här och ner där. Jag har ju en sån här munkjacka, så jag har ju en kniv så då, och i den där fickan på magen då. Så jag tar ju fram den, det var ju inte för att skära honom, det var ju mer för att lugn och fin, nu ska vi få våra pengar, sen går vi lite mer åt det hållet. Jag förstår ju honom med, han är som en råtta bli inträngd i ett hörn. Det finns ingen väg ut från honom, han har stängt in sig själv så. Han blir fruktansvärt rädd. Man ser det på honom. Han blir rädd. Han försöker springa förbi en. Han sprang inte in i kniven, men i tumultet så får han kniven i magen. Så. Då backar jag han. Höll sig för magen så.
och jämra sig. Och så han tittar ju rakt in i ansiktet så. Och det här är att bli ett stillastånd på någon minut. Och det som far genom mitt huvud då, det är att alldeles nyss, för bara någon sekund sen, då var det en ringa misshandel upp över filmen Putten. Det är bara några månader max så. Vi pratar om en person som är dömd flera gånger som en grov misshandel. Och jag ska försöka få tingsrätt och hovrätten att tro på mig att den här mannen sprang rakt in i kniven. Det finns ingen rätt som skulle tro på det. Därav blir det en konstig vändning då. Och det bryter mitt mönster. Det blir ett vansinnigt, det blir massor med hugg där. Det är 40-50 hugg. Han får ta emot en hel del. Jag blir ju blodig på händerna och så här över handskarna. Det förstår man, att man håller i kniven och hugger så. Den människan är ju död för länge sedan. Sen är allt det här stillaste då. Man är klar efter man har huggt. För det är rena grislakten. Det är, alltså, det är så långt övervåld så att det existerar ju inte mer övervåld än så. Ja. Det, jag menar, ett eller två hugg, det är ingen övervåld. Jag menar, 50 hugg, det är för långt bort så. Så du hade gjort så förut? Det är inte så du brukar göra? Nej, det är inte så. Polisen brukar säga så här, David är egentligen en feg människa, han använder gärna andra människor som får utföra våld. Och det är lite åt det hållet då. Feg kanske jag är i mångt och mycket då. Men jag är nog pass försiktig, så att det är onödigt att använda våld om någon annan kan använda det åt den. Mordet på guldsmeden på Kungsgatan i Stockholm har varit ouppklarat i 3 år. Med Davids erkännande har utredningen öppnats igen och pågår fortfarande. Hela Davids liv har präglats av konflikter, lögner och kriminalitet. Hans närmaste misstänkte tidigt att det var något fel på honom. Men det var först efter det blodiga dådet i Solinge som han får en ordentlig psykiatrisk undersökning. Den utfördes på Rättsmedicinalverket i Huddinge och bekräftade misstankarna. David lider av en allvarlig psykisk störning. Aspergers syndrom med antisocial psykopati. För Davids mamma innebar detta att den misstanke hon närt i Davids hela liv blev bekräftad. Hon har i det här programmet valt att inte visa sitt ansikte. Tillsägelse, det har han ju aldrig tagit. Inte ens som liten har han ju tagit en tillsägelse. Utan mer slagit bort den. Det här att mamma blir ledsen för att man har gjort någonting och mamma kanske gråter. Den empatin har ju inte han haft för att förstå min förtvivlan i det han har gjort. Jag bröt ju nästan kontakten med henne vid 8 års ålder. Jag slutade nästan prata med henne totalt. Jag var ju väldigt innesluten så i mig själv. Så. Och när hon frågade någonting, jag berättade aldrig någonting om mig själv. Jag höll hela tiden det mesta för mig själv och hon tyckte att det var ju väldigt avvikande beteende för ett barn då. Vilken var hans första kriminella handling? Det var på ASEA Forum när han hade knivhotat en dam. Och jag läste mellan raderna i länstidningen att det här måste vara David. Och när David kommer upp och ska iväg till skolan och säger jag till David, läs det här är väl du. Då blev han skitarg. Då drar han ner till polisen och talar om vilken jävla morsa han har som påstår såna här saker om honom. Och då gör Bosse Stålberg, då gör han så här. Ja, men då tar vi ett kort på dig och så går vi till den här tanten med det här kortet och visar henne. Så får hon tala om då att det inte är du. Och så gjordes. Och det var ju David. Hur kände du det då när du fick bekräfta att han faktiskt hade hotat en människa med kniv? Vi har varit på barnsjuk flera gånger, både i Köping och Västerås. Jag fick ingen hjälp. Jag tycker att det är konstigt att han har kunnat gå igenom alla undersökningar. Från det han var liten. Att man inte ser att han är sjuk. Men du säger sjukdom, men vad är det för sjukdom du har? Jag har Aspergers syndrom med antisocial psykopati. Då. Det är en dubbeldiagnos. Då. Vad innebär det? Det innebär att man är autistisk då. Det finns många former av autism. Och Asperger är ju en sån som man vill vara för sig själv. Man har svårt att förstå sig på andra människor. Och man upplever världen som liksom skrämmande, så jobbig, kaotisk. Så.
Marianne Kristiansson, expert på Aspergers syndrom. En sjukdom som det går att leva ett helt vanligt liv med, men som för en kriminell kan få ödesdigra konsekvenser. Det största problemet för Asperger-individen är framförallt att kunna läsa av sociala signaler i omgivningen. Det är ju så att när vi pratar och samverkar med varandra, så det här vi säger, det så kallade verbala, det är bara en liten del av kommunikationen. En minst lika stor del är gester, mimik och andra saker som kanske inte är lika tydliga och konkreta, men som ändå har en jättestor betydelse för hur vi ska tolka varandra. Och det finns massor av sådana signaler som vi hela tiden sänder ut och tar emot, och det är en förutsättning för att vi ska fungera i det sociala samspelet. Och här har då Asperger-individen stora problem. Kan det vara så att en person som har Asperger-syndrom faktiskt på grund av detta dödar folk som kommer i ens väg, så att säga? Det kan, i enstaka fall så kan det finnas sådana samband, ja. Men det är viktigt att ha klart för sig när vi talar om det här, att det här är en väldigt, väldigt liten speciell grupp. Där vi kan se riskökningar, det är om de här personerna har fokuserat på väldigt speciella intresseområden. Det som kan vara typiskt för de här personerna, det är att de utifrån sitt väldigt stela tänkande så blir de specialintresserade av olika saker. Och det kan vara väldigt bra. I de allra flesta fall är det jättebra att kanske ha ett stort intresse för ett visst område, och så blir individen väldigt bra på det området. Men det är inte bra om det blir ett specialintresse för till exempel döden, eller för lite udda och annorlunda sexualitet, eller för sprängämne, eller för eld. Då blir det inte bra. Och det är den gruppen som vi kan se att det finns en risk för kriminalitet då, när man pratar om de här tillstånden. Men David, det här är ju jävligt fula brott allihopa. Det är inga... Nej, det är ingenting man går och drar hängslarna ut så här. Det här är ju brott som jag själv har föraktat när jag var 20, 23, 24. Så här, det här är ju värsta sortens brott. Sen har man blivit en sån människa själv. Så. Men hur har du blivit sån där? Hur har det blivit så att du gör de här brotten som du egentligen föraktar? Men jag har ju inte fått lärt mig. Jag menar, därför vart det så mycket våldsbrott. Ja. Man tyckte att det fungerar ju bra det där att lösa problemet på det sättet. När David Sjöblom erkänner dådet på Kungsgatan, så är det första gången han medger att han är inblandad i ett brott där utredningen fortfarande pågår. Och även nästa erkännande handlar om ett brott där utredningen ännu inte är klar. Och här kan Davids berättelse innebära en dramatisk vändning i ett mycket... De två polismännen skulle undersöka en bil efter ett anonymt tips. Bilen var likad med sprängladdning, och vid den kraftiga explosionen skadades polismännen. En av poliserna blev helt blind. Spaningsledningen var redan från början övertygad om att de skulle söka gärningsmännen bland de kriminella MC-gängen. Vi känner till deras metoder, arbetssätt, och det är självklart att de ingår i den här analysen. Fem män som enligt polisen har anknytning till Hells Angels misstänks, och nu har polisen försökt både en och två gånger att få dem häktade. 1998, året efter de två giftmord som David nu erkänt, så hittar vi honom i Lindesberg, där han fått praktikplats på en schaktfirma som utförde sprängningar. David fick viss erfarenhet av sprängarbete, en sysselsättning som fascinerade honom. Han stal sprängämnen från sin arbetsplats som han förvarade hemma i källaren, något han senare dömdes för. Han placerade också en plastpåse med sprängämnen utanför polishuset som fick utrymmas. Men egentligen planerade han ett mycket större dåd på järnvägsspåret utanför Lindesberg. Jag var hemma och jag hade väl ingenting att göra, så, och hade länge funderat på hur det skulle vara och spränga då, just ett tåg då, för att vi ser vad som hände och så. Ja. Och här nu ska David visa hur han bakade sprängmedlet och anbringade mot rälsen. Ja, varsågod. Än en gång, det här är alltså ett blindt sprängmedel. Så lägger jag det, och så om det här får illustrera tändpatronen, ja. En tändhatt då, så vet jag det att när tåget kommer då, sen la jag den bara sådär. Ja. Ja, berätta vad som händer nu. Var går du själv någonstans och ställer dig? Jag går ner ungefär ner till den här 70-skylten då.
och ställer mig, går ner lite ner nedanför, och sen tar det nog en halvtimme, en timme kanske, innan det är någon tåg som kommer. Och så när han kommer här så, ja, då smäller det till kraftigt då. Mm. Och så liksom tåget, ja, ska man säga, hoppade till, eller man ska säga så här. Jag förstod ju att jag hade tagit till aldrig fruktansvärt för lite. Hade du några tankar om att göra om det här? Jag hade ju en tanke på att göra om det på samma plats ändå, fast mycket, mycket värre då. Ja, men det blev mycket, inte mycket som mer tur då. Nej, det blev aldrig så. Polisen tog mig. Innan David hinner försöka igen med en kraftigare laddning grips han för ett helt annat brott. Efter ett kortare fängelsestraff placeras han på en öppen anstalt i Malmö. Till slut fick man ju gå ut själv så och allt det här. Träffade jag på en gammal god vän. Och han frågade, ja, vad har du gjort sen vi träffade sist då? Ja, då drog man ju ut hängseln lite på sig själv. Så där. Man kunde inte säga att man var spränglärling. Så det skulle låta lite fräsiga, tyckte jag. Att, för fan, jag har blivit sprängtekniker. drog där hängseln och så här. Det började skryta, vet du. Det började trappas upp. Ja. Han var ju faktiskt, han höjde ju på ögonbrynen. För det märkte man, han var ju intresserad och höjde på ögonbrynen så här. Man fortsatte dra upp och, åh fy fan, jag kan spränga bilar, jag kan spränga skåp och jag kan spränga bankboxar. Och här kan du se en kille som kan det mesta. Så. Ja, så han tyckte att det här låter ju lovande. Och, ja, men kan du inte typ visa ett prov på din kunskap då? Ja, nu kommer vi till det jobbigaste. Spränga en bil, det hade jag aldrig gjort tidigare. Vad fan gör vi nu då? Så jag laddade ner det på ett vanligt internetcafé. Det kostade 2 kronor för den här sidan utskrivet då. Så att det var ju kanon, tyckte jag. Och sen flög jag upp till Västerås och åkte till Lindesberg. Hämtade det här sprängmedlet, flög tillbaka ner till Malmö igen. Och började sakta men säkert med en annan kille då bygga ihop det. Vänta, flög du med sprängmedlet? Ja. Hade du med dig det på planet? Det hade jag med mig på planet. Från Lindesberg? Västerås till Malmö. Jag var ju lite nervös då, med tanke på att, vet, det blir tryck i karbinen och så. Jag visste ju inte hur tändkapslarna skulle reagera. Det hade ju inte jag någon aning om. Så sprängmedlet, det är ju ingen fara med. Men däremot tändkapslarna, jag har hört talas om det. De är lite känsliga och så. Så jag kommer ner och börjar bygga ihop den här med en annan kille då. Han är lite kunnig han med, så att man sitter och pysslar ihop det här och i stort sett tillsammans då. Den 30 juni 1999 får polisen i Malmö ett anonymt tips om ett pågående bilinbrott på Blidögatan i Industrihamnen. En polisbil beordras till platsen och när en av polismännen tar tag i dörrhandtaget exploderar den sprängladdning bilen var apterad med. Sen är den här aktuella kvällen då, när det här blir dags då. Det var någon annan kille som hade stulit en bil då, och ställt upp på ett lämpligt ställe. Så de hämtade upp och åker ner till hamnen då. Och det stod ju vissa människor runt då, som jag vill inte gå in närmare på. Men så vi fick se ordning det här och till slut är allting klart. Det tar ju bara 10 minuter då. Och då hade vi hade redan bestämt innan då att vi ska tillkalla polis då. Och då hade vi långa diskussioner om det här, om man ska säga det är ett bilinbrott. Ja, men hur kan du veta att det är bilinbrott? Eller om man säger så här att ja, det är en stulen bil. Ja, hur kan den människan veta att det är en stulen bil som står där? Jag menar, man måste ju nästan vara lite, vad sa jag det? Ja, men det pågår ett bilinbrott. För pågår, och då kan du ju snart gripa den här killen, så då kommer de ju rätt fort. Så det var ju bra ordval och allt det här då. Då är en kille som går och ringer och säger precis så här då, och polisen skickas ut då. Så den här Dan Lindgren kommer fram till dörren och tar i dörren då, då small det då. Sen kom ju elden slog upp strax därefter då. Utredningen visade att 4 personer med anknytning till Hells Angels fanns i närheten av brottsplatsen. De häktades, men trots 2 rättegångar lyckades inte åklagaren bevisa att de var skyldiga. Polismannen Dan Lindgren var den som tog i handtaget. Han överlevde men blev helt blind av skadorna. Tanken var att han skulle dö, men han blev blind.
Och tanken var inte att just han skulle dö. Nej, inte han, men alltså tanken den som öppnade bildörren skulle dö. Så det var ju inte han, så det var fel om jag säger. Men det är det jag kan känna, inte empati med en, men däremot känner man, jag skulle aldrig vilja bli själv utsatt för det som han blev utsatt för. Det, jag kan bara skaka ett huvud till mig själv där. Det tycker att det snackar om så meningslöst alltså. Så meningslöst jävla lidande för en människa som står och skryter och vill vara lite tuff inför sina så kallade vänner som aldrig hör av sig längre. Att David Sjöblom nu erkänner bilbomben i Malmö innebär en sensationell vändning av hela utredningen. Ångrar du de här brotten? Ångrar? Jag har ingen. Det är också, det är jobbigt en fråga, för att jag känner direkt ingen ånger inför brotten så. Det enda jag kan göra och för verkligen stå för de brott jag begått, det är att berätta om dem och helst att bli dum för dem. Då står jag för brottet. Jag kan inte säga förlåt, ursäkta mig, det här var inte meningen. Jag är psykiskt sjuk. Ja. Det här var inte bra för mig och det var synd för dig. Och... Asperger-individens dåliga förmåga till empati och medkänsla beror på att Asperger-individen har ett väldigt speciellt sätt att tänka. Han tänker enbart utifrån sitt eget perspektiv och förstår inte att du kan ha en annan syn på tillvaron. Och utifrån det blir det en dålig förmåga till empati och medkänsla. Ska man säga, man ser ju på andra människor hur de beter sig. De blir glada, lyckliga, skrattar, gråter. Och man känner sig som ensammast i världen. Man känner sig verkligen utstött. Du kan inte ens känna ditt barns känslor så att säga. Nej, tyvärr. Men man hade henne själv och så här och hon kröp upp i knät på. Man tyckte bara att det var besvärligt. Alltså det var, sätt det där istället. Sen gick man och satte på kaffe istället. Man tyckte bara att det var drygt och jobbigt så. En människa som har Aspergers syndrom och som har utfört en rad grova kriminella handlingar. Vad har den för framtidsutsikt? Låt säga att ett mord eller flera mord, så kommer detta ju oavsett tillståndet att påverka individens framtid för alltid, skulle jag vilja säga. Jag brukar säga det. Vi gör ju val hela dagarna. Ibland väljer vi att inte välja, men då gör vi ett val att inte välja. Jag har gjort valt att göra de här sakerna. Har det här umgänget med David påverkat er personligen, tycker du? Otroligt mycket. Hur då? Ja, man har tänkt på det här 24 timmar om dygnet. Vaknat nästan varje natt och gått igenom vad som sades dagen före och vad som skulle sägas nästa dag. Och det har ju varit så här att för att nå till den här slutprodukten så har vi aldrig stängt av våra telefoner för David. Han har kunnat ringa när han har velat, vilket har gjort att vi har aldrig glömt David en enda sekund. Du har ju erkänt nu en massa brott. Du är egentligen dömd för ett grovt brott kan man säga. Varför har du erkänt alla de här brotten? Om jag nu ska göra ett bra jobb med mig själv, nu när jag inte behöver avtjäna ett straff så. Nu när jag får hjälp för att kunna få rätsida på det här livet. För att kunna komma ut kanske eventuellt ett samhälle ändå. Då måste läkarna veta så här har exakt mitt liv sett ut. Och det enda jag kan göra då det är att berätta så här har livet varit. De här brotten har blivit efter det. Så här kände jag då. Då har de en helhetsbild av mig. Och då tror jag att någonstans där så tror jag att då får jag nog den bästa hjälpen. Fyra mord, två attentatsförsök och ett bombdåd. Ja, så ser listan ut över Davids erkännande. Det finns de som menar att den här listan nog kommer att bli längre. Å andra sidan finns det de som menar att man redan nu kan ifrågasätta en del av Davids medgivanden. Den närmaste framtiden handlar om mordet på Kungsgatan och bombdådet i Malmö. Om Davids berättelse räcker till rättegång eller inte, det återstår att se. Oavsett vilket så förblir David Sjöblom en av de märkligaste personer jag har träffat.
strax TV3 Dokumentär som ikväll tar upp skönhetsoperationer som misslyckats.